Alors, je comprends pas ce truc là. La daytar. I can fly. Väl, inte här. Ja, yes. De jagar mig, så det är... I bil eller båda? Ja, nej, i bil. Oh shit. Jag ser! Jag fick han! Fan vad kul! Såg du? Jag såg uppifrån. Hans bil välte. Får han på? Oh shit. Fan vad kul. Friendly recon online. Det är fan vad kul det där ser ut på kolan. Jag måste vara jättesyra. Ja, de var loadat. Fy fan vad dålig FFA han hade. Han har bara 25 skott. Fan vad roligt det där ser ut. Jag har aldrig sett det där förut hela mitt liv. Jag måste spara. Bara välte bilar. Oj shit. Vill du ha sniper eller? Nej, jag har det. Jag tog upp en Pellington som låg där. Ja, båda kör en Pellington. Okej. Ja, vad gör vi då? Sen, fan. Vi tar bilen och fortsätter då. Fram. Gör någonting. Eller ska vi springa härifrån? Ja. Hoppa in. Ah, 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 ah.